Jag googlade bara ananasjuice och kom upp. Jag skrev ananasjuice bruises. Ja. Så kom det upp jättemycket information. Ja, gör det. Så man ska dricka ananasjuice så får man inga... Jag har gjort det i 2 veckor innan, så jag har förberett mig väl. Ge mig inte sån här information. Ja, men tänk på det till nästa gång. Ja. Vi måste komma ihåg filmen till nästa gång. Ja. Så där är den. Ja. Jag har läst boken, så kolla filmen. Ja, precis. Ta med filmen. Ja. Tack så mycket, Gustav. Doktor Gustav. Tacka när det är klart. Precis, doktor Gustav. Nu kan vi ta över. Tack ska ni ha. Tack så jättemycket. Hej då. Oj. Du får nog hålla i henne. Hej då. Tack ska ni ha. Ha det bra. Hej då.